Wow. Wow. Ja, du är som en hund, man kan ropa på dig. Ja. Jo. Jo. Det kan man inte göra med någon annan katt, det kan man göra med dig. Wow. Wow. Ja. Nej, nu går han inte på dig mer. Nej. Men nu är han här så nu blir han klappad och då är allt bra. Jo. Nu är det gött. Nu kommer du lägga dig ner snart när jag klappar dig så här mycket. Brukar du göra? Faller du på marken nu? Ja, snart. Jag Ja, ser snart. Du är på väg att falla va? Ja. Men nu är stolen i vägen där så han vill inte riktigt falla in i den. Så ramlar han in i stolen. Så, nu får du vara nöjd va? Jag hämtar lite mat också. Ja. Kanske Emmy kommer fram också. Nej. Hon fattar att de får aldrig mat i den här tiden så hon blir inte lurad av det. Hon är mycket smartare än så. Ja. Ska vi se här. Bra lite. Ja. Kollar du som en hund? Apport. Ja, det är bra. Ja, får du ta sista med.